är det för teknik som du målar i? Jag målar i akvarell och det har ju alltid varit mitt favoritmedium ända sedan jag gick de här första kurserna för Arne Isaksson. Och jag tycker ju att det har ju fängslat mig mer och mer. För att det är ju någonting med det här väldigt omedelbara. Det är lite grann en mix mellan zenbuddhism och jazzmusik. Man måste improvisera och det blir inte perfekt. Men om man gör det så självklart att det här imperfekta så är det perfekt. Så att det gäller liksom att ha det här spontana och inte planera för mycket och låta vattnet hjälpa till och måla målningen, känner jag.